Hej. Jag ska visa hur man laddar ner ett bra inspelningsprogram som jag använder idag. Först då måste du gå in på Din webbläsare. alltså på Google. Sen så ska du söka på Open Broadcaster Software. Så. Sen så går du in här. Klickar du på download. Och när du har gjort det så går du ner. Sen så kommer den här upp här nere. En gul sak. Då ska du klicka på pilen bredvid spara. Sen så ska du klicka på spara som. Och sen ska du spara den på ditt skrivbord. Sen så kommer den här upp. Om den här kommer upp, då ska du klicka på ja. Sen så ska jag bara klicka på fortsätt och slutför. Sen så kommer den här uppen, alltså den här som jag använder nu, den här upp. Och ja, lite saker du kan här. Om du går in på inställningar så är det lite saker här du kan ställa in med. Och ja, jag ska vara här. Sen så när du vill börja här så kan du, om du klickar så lägg till scen. Klickar du där. Sen så här så kan du klicka på lägg till. Här är massor av saker du kan göra. Och om du vill göra en inspelning så ska du klicka på stopp. För mig så säger det stoppa inspelning, fast för er så kommer det stå, där så ska det komma upp, start inspelning. Om ni inte gör det så ska ni gå in här. Istället för när ni har livesändning så ska ni ha endast film fullmatning. Och då kommer det upp, då kan du klicka på den här. Fast om du är den andra så kan du klicka på börja streama och förhandsvisa stream. Ja, det var lite allting som man kanske behöver veta. Ja, syns nästa gång.